Blandad kompott är det. Och det blir det väl den 11 september också när vi går till val. Så kan det bli. Blandad kompott. Så kan det absolut bli. Idag så träffar vi Johan Persson som ju är partiledare för Liberalerna i våra partiledarintervjuer. Vad kul att du vill lära dig mer om Liberalerna. Vänta ska vi se. Vi har gamla anor, vet du. Frihetens parti. Man får gå när man vill. Och ja, till höger om man vill. Det är bara du själv som kan dra de röda linjerna. Oj. Och vi har alltid jobbat över gränserna. Europa, ja. NATO, äntligen. Och här är vår Johan. Det känns som man kan lyfta allt. Förorten och skolan, såklart. Ordning och reda. Och hur många vill ha svenska prov på fredag? Snyggt. Mobilen i lådan bara, annars får vi säga till på skarpen. Och 1000 speciallärare till ska vi ha minst. Då blir vi fler i medelklassen också som kan grilla och sånt och rosta. Mm, det ser bra ut här på högersidan. Mm. Ja, det var lite kul va? Ja, jättebra. Perfekt sammanfattning. Var det? Ja, men lite så. Mycket gamla anor, kamp för frihet, demokratins genomförande och sen så mycket fokus på skolan. Det var en bra summering. Mm. Och en grill på slutet. Vi återkommer till några av de där sakfrågorna. Vi måste ändå börja i änden med det vi lärde oss igår. Att Annie Lööf, en av dina partiledarkollegor, var måltavla för den misstänkta mördaren i Almedalen. Din reaktion, Johan? Ja, men det är ju fruktansvärt. Det var ju det är ett vidrigt mord och dåd som begicks där. Och att det nu uppenbart enligt åklagare finns planer för fler är ju, stämmer ur sig överens med de ögonblicksbilder som jag redan på plats fick från människor som var väldigt, väldigt nära. Bland annat från de som var i närheten när den här gärningspersonen stoppades. Mm. Och det reser ju frågan om hur öppna kan vi vara i våra demokratiska samtal och naturligtvis också en fråga om rädsla och skräck, inte minst kanske för politiker. Vi är ju många som är kandidater på gator och torg. Det är inte bara vi partiledare utan det finns ju uppenbart en upparbetad ilska och aggression och som kan gå till aktion på ett sätt som är... Ja, man måste tänka på det och vi måste ju tänka hur vi vårdar vårt språk. Man kan skoja och vara hård ibland men man måste liksom, det måste finnas en linje för hur långt vi går i det här. Och ser man i andra länder så har det gått väldigt, väldigt långt. Tittar man på USA så växer ju extremismen på båda håll. Men rädsla och skräck lyfter det här. Är det någonting som kommer att påverka valspurten nu? Hoppas inte det. Då har ju den här gärningspersonen, så att säga, förutom att dödat en fantastisk person, satt skräck i valrörelsen och lyckats. Det är ju det är säkert, vi vet ju inte motivet ens, men det är väldigt allvarligt. Och jag har haft kontakt med Annie Lööf och uttryckt min starka sympati, för det är klart att det där känns ju mest för henne. Men möjligen är det så som du säger att retoriken kanske lugnar ner sig något. Mm. Men låt oss prata om er politik nu då. Och ni går ju till val på att ni vill bygga ut kärnkraften. Ja. Varför då? Ja, men vi behöver ha dubbelt så mycket elproduktion i Sverige för att kunna få bort kol, olja, gas, diesel, bensin. Det där ska ju väck för att vi ska rädda klimatet och vi har höga klimatambitioner i Liberalerna. Då är det elproduktion som ska fram och då säger vi både sol och vind men vi måste också ha kärnkraft för den är ju reglerbar på ett sätt som gör att man kan ha el i Sverige där människor behöver den och när de behöver den även när det är mörkt ute eller vinden inte blåser. Mm. Men kärnkraften har ju också skapat oro hos många genom åren och kanske även nu när vi ser kriget i Ukraina där kärnkraften är en bricka i krigsspelet. Hur lugnar du folk som känner den oron? Genom att dels peka på att där människor idag bor, där det finns svenska reaktorer och kärnkraftverk så är ju människor väldigt trygga med den verksamheten, med det svenska säkerhetstänket som finns. Jag brukar peka på att det byggs minst ett 60-tal reaktorer just nu runt om i världen för att vi måste globalt rädda vårt klimat. Det räcker ju inte att vi i Sverige gör allting. Och nu hörde vi att även Japan är på gång med nya reaktorer för vi måste klara klimatet. Det fossila måste väck, annars så har vi en planet som vi inte kanske
kan överleva på alla ställen. Så att det behövs modern svensk kärnkraft och säkerhetstänkandet är väldigt stort. Men det tar ju tid att bygga, så vad behövs göras nu då? Ja, då är det plattan i mattan på det som ligger planerat på vind. Problemet är att vi har ju en långa processer, men vi behöver komma igång både med kärnkraften och med vinden, och vinden har kommit något längre. Och då har vi från Liberalerna sagt att man måste vara beredd på att när vi nu ska fördubbla elproduktionen i Sverige, för behovet kommer att vara så stort, då måste vi vara beredda på att ge lite mer tillbaka, kanske både till markägare och andra i närheten eller till kommuner som man upplever att man får ett intrång. För det blir ju orättvist om det är människor bara på viss del av Sverige ska leva i ett hav av propellrar av vindkraftverk. Men vi måste dela på det, men de måste ju finnas och man kanske måste betala tillbaka mer från producenterna. Så att, för vi vill ju bevara det kommunala självstyret, men man får helt enkelt sockra budet något. Vi ser ingen annan väg framåt, för elen måste fram. Ja, elen måste fram, och elen har ju blivit ett samtalsämne plötsligt vid middagsborden. Hur avgörande tror du att energifrågan blir i det här valet? Jag vill påstå att det redan är ganska avgörande, för det är en fråga om klimat. Att vi ställer om. Mer el, bort med det fossila, det kan inte vara jättesvårt. Sen kan vi göra massa andra saker, äta upp maten i kylskåpet och dra ner en grad och duscha inne och duscha lite kortare. Men det är ju bara på marginalen. Systemet ligger ju i transporter och i själva i produktionen av energi i form av el. Då. Så att, och nu går ju det här Karlshamns oljekraftverk, snurrar ju för fullt och sprutar ut fuldiesel. Så kan vi inte ha det. Så att, men det är mycket, det är klimat, det är säkerhet. Vi är idag beroende av rysk gas. Det är ju hål i huvudet fortfarande, som Jan Björklund säkert kan kunna skriva under på. Men det är också för företag som inte kan göra investeringar, inte kan skapa nya arbetstillfällen. Det finns företag i Sverige idag som där människor får gå hem på dagarna och komma tillbaka på nätterna och jobba. Snacka om arbetsmiljöutmaning. Och så har vi konsumenter som står med alla vi som bor på min gata i stan eller någon annan stad med enorma elräkningar i vinter. Och då är elen högt upp på agendan med rätta. Men det finns mycket att göra, men det finns också mycket som kunde ha gjorts. Det här är en fråga som inte kommer nu bara, utan det här har ju diskuterats länge. Vad känner du att Liberalerna kunde ha gjort annorlunda för att bättra på det här? Den här energiuppgörelsen som skedde över blockgränserna, den lämnade ju vi. Och då gnällde ju alla och sa, men ni är så, bara Liberalerna kan inte göra upp. Vi lämnade den för att vi kunde inte stå och se på när detta delvis bidrog till att två svenska reaktorer plockades ner, Ringhals 1 och 2 där. Vi kan inte ha energiuppgörelser som plockar bort svensk fossilfri elproduktion. Så att vi har varit väldigt tydliga med det, och jag har ju pratat kärnkraft i 20 år, vikten av det. Och det var dels att ett av tvåan stängdes, men också att man stängde ner förutsättningarna då för kanske, det är väl 6 år sedan eller om det är 7, med förutsättningarna att bygga Ringhals 5 och 6. De hade ju nästan varit klara nu och hade varit ganska bra tillskott i klimatomställningen för jobben, för medborgarna och säkerhetsmässigt för Sverige mot Ryssland. Så att, men vi kunde, jag skulle ha blivit ännu hårdare. Men det är så otroligt lätt att i Sverige blir så att alla blir efterkloka efteråt. Vi har sett ett 20-30-årigt energipolitiskt haveri. Ja, och sossarna som en gång skapades för att, så att säga, bygga Sverige, de har ju liksom varit med och monterat ner en viktig pusselbit, svensk energi. Och, ni säger ofta det, att vi såg det här problemet först och vi hade NATO, kärnkraft och nyhåll på sig. Men har ni varit kommunikativt för svaga? Ja, säkert. Men det är inte alltid så att man uppskattas att man kommer med de bistra sanningarna. Ta den här valrörelsen. Nu pratar vi liksom, det är brott och straff. Jag kan skärpa massa straff, ha massa fler poliser och jag kan ge polisen en massa nya verktyg. Inga problem. Men jag tycker också man måste prata om det som är mindre lätt. Den här unga mannen i Malmö. Mm. Det är ingen som föds med en pistol i handen på riktigt. Det är ingen som föds så. Utan det har ju hänt massa på vägen. Vi måste ju förebygga mycket, mycket mer om man vill. Men det låter ju inte lika roligt att det behövs flera speciallärare eller att det behövs fler människor som jobbar nära unga i sociala team för att få dem till skolan. Så det är ju otroliga insatser som behöver göras. Det är ju, men det gör vi inte det, kan säga. Det kommer ju bara bli värre. Sen måste vi också
plocka bort de som skjuter. De får vi terapeuta senare, inlåsta. Men roligt eller ej, Johan Persson, så handlar det ju om kommunikation och få väljare att förstå att det är på ert parti då som man ska lägga sin röst, tycker ni. Det har ni ju inte riktigt lyckats med om man ser på siffrorna. Går det inte bättre? Vi borde ha haft mer valresultat både 14 och 18. Vi får se hur det går nu 22. Men jag tycker den här filmen vi började titta på med, ja, det var ju mest gubbar, men så dök det upp en del kvinnor, så här, rösträttsrörelsen. Vikten av att man slogs för det man trodde, att demokratisera och införa, jobba för jämställdhet som vi har gjort i 100 år. Det är ju ett vinnande koncept. Så att vi behöver nog bättre dra tillbaka till linjerna, till de frihetsvärden som liberalerna står för. Och då frihet, som jag brukar säga, med viss strävsamhet i. Det vill säga att bara för det är fritt så behöver man inte göra allt man får göra. Steffo här är ju en mycket fri man, kan jag vara med, men han gör ju inte allt han kan för det här, utan man tänker ju efter innan. Men ni står i mitten och hade egentligen två ben att välja på, att stödja er på vänster eller höger. Ni har valt höger. Nu är det ett solklart val. Ja, men alltså det bästa vore ju om alla stödde liberalerna, men med tanke på det vi nyss pratade om, att vi har 5,5% det senaste valet och opinionsmätningar pekar någonstans där nu också. Så det är klart att vi måste vara tydliga med, vill man byta regering eller vill man inte byta regering? Och då, jag knackar dörr i många val och det är det första jag får som valfrågar. Hej Johan, är du här igen? Vad kul. Vill du byta regering? Ja eller nej? Och hur jag svarar på den frågan? Då får jag, vad tycker Liberalerna då? Så att vi är tydliga med att vill man byta regering och känner att liberala värden är viktiga, då ska man ju rösta på Liberalerna. Men det är många som inte riktigt vet kanske vad Liberalerna vill, om du får den frågan ofta. Vad vill Liberalerna egentligen? Det kan vara ett eget fel också. Ja, men jag skyller inte på någon annan än mig själv faktiskt. Vare sig det är medvind eller motvind. Så det är klart att vi måste förklara varför skolan är viktig, varför internationellt samarbete är viktigt, varför vi har slagit och fortsätter att slåss för jämställdhet. Förr var det att se till att tokiga gubbar i den svenska kyrkan, så kallade svartrockar, skulle få fatta att man kunde ha kvinnliga präster. Då stod vi i striden, det var ju statskyrka då. Nu tar vi striden mot andra konstiga gubbar som hävdar att kvinnor ska lyda under några andra lagar, sharia-lagar. De ska bara stoppas. Men många frågor som är viktiga. Man hörde Magdalena Andersson, statsministern, i SVT här i intervjun, så vill hon locka er tillbaka till någon sorts januariavtal. Men det är väl helt otänkbart när ni har vinglat framåt. Ni kan ju inte vingla en gång till, eller? Ja, men så här, vi har vinglat. Alltså, vi har gått till val med borgerliga regeringsalternativ i stort sett hela tiden. Vi har ingått i varenda borgerlig regering sedan andra världskriget i stort sett. Ja, men hur gick det förra valet då? Ja, men förra valet så var det ett val och Jan Björklund var tydlig att blev det ett väldigt komplicerat valresultat, och det tog ju 134 dagar och vi var ju tvungna att ha en regering. Jag stod på en annan linje, men jag har full respekt för att man kan stå på den linjen, och den här januariöverenskommelsen innehöll ju en hel del liberal politik. Den föll, för 182 mandat slog 167, hör och häpna, flera gånger. Nooshi Dadgostar avsatte Magdalena Andersson. Ja, nu vill hon tillsätta den igen, det är konstigt. Men det är ett komplicerat läge, men vi är tydliga med att vi går i opposition. Vi kan inte ha mer av de här ministrarna nu som har monterat ner energisystemet och inte gjort något av kriminaliteten. Jag vet inte om du är fikasugen eller om du bara är sugen på att visa här med de här kakorna hur din drömregering ser ut efter valet. Jag ska inte äta upp dem alltså. Nej, de är inte ätbara dessvärre. Men däremot, för då hade de inte varit kvar. Däremot så symboliserar de ju storleken på partier. Ja, du menar så att... Bullen här måste ju på avbryta bänken. Liberalerna är ju centrala i mitten och förutsättningar för en ny regering. Det här är ju liksom helt avgörande. Moderaterna har ju... vi arbetat med tidigare. Jag kommer ihåg när jag rätt nyligen hade blivit politiskt engagerad i 1991. Då var det en ny start för Sverige. Då var det ju Liberalerna och Moderaterna som var tydliga med att vi behövde en förändring. Ja, men då och så tycker jag ändå att Kristdemokraterna har gjort en resa. De har ju inte alltid varit med och kunnat välja mellan höger och vänster genom åren. Men idag är de ju ändå tydliga med att de är här, så de tycker jag med. Så det blir men sen är det så att vi kan prata med alla. Ja, Centerpartiet är ju på många sätt har gjort en fantastisk resa till att bli liberala. Och
jag välkomnar dem tillbaka varje dag i veckan. Men en fråga, Johan. Ja. Du väljer hellre kokostoppen SD än kanelbullen här. Socialdemokraterna. Vi här, naturligtvis, de också har sagt att man vill byta ut den här rödgröna röran. Det bygger på det. Men alla som vill stödja det här projektet, gärna Centern också, är välkomna. För vi behöver ha en ny liberal borgerlig regering. Tack, Johan, vi tackar. För men jag tar med din kaka. Får du hänga på? Jag ska till det Anders finns riktig fika där utanför. Då tar jag riktiga fika. Tack, tack. Det finns...